för kargt för människan, men med ett rikt djurliv där röd lo och puma är de stora rovdjuren. Och Charlotte Parmel finns mitt i naturen. Hej och välkomna till Rocky Mountain Ark i delstaten Colorado i USA. Vår amerikanska safari har hunnit till Klippiga bergen, den väldiga bergskedja som löper som en taggig ryggrad över hela Nordamerika, från Alaska i norr till Mexiko i syd. Och jag är nu i västra Colorado, på en plats som alltså heter Rocky Mountain Ark. Det är en farm långt ut på landet, och som ni ser så har vi här djur som inte man väntar sig att hitta på en farm. Här finns inte bara denna stiliga... Wow! Inte bara denna stiliga puma som heter Ruby. Här bor framförallt Melissa... Wow! Melissa Margetz. Melissa, could you tell us about your work and how it is that we find a puma here? Uh-oh! Ruby was abandoned here by a woman who got her as a pet. She wanted an exotic, unique animal as a pet, but the novelty wore off, and she left her here when she was only 4 months old. She can never be released back out into the wild because she would be 3 times as dangerous as a wild mountain lion because she has no fear of humans. Okay. Well, she behaves really like a pet or like a house cat now. She's really, really cute, although she does have a scary look in her eyes. Don't be fooled. This is a predator. She always will be a predator. A meat eater, a carnivore, an animal that hunts for its food. And the collar and the leash just say, gee, I'm a tame animal. Mm-hmm. She'll never be tame. But unfortunately, also, I know that there have been fatal encounters between people and mountain lions here in Colorado. Yes, we have had 2 fatalities here in Colorado. And you have more of a chance of getting struck by lightning twice than getting killed by a mountain lion. But it is truly a threat and a possibility. Yeah. They're high on the food chain. Okay, and I know that you work intensely with education in order to ease the tension among people who are living around mountain lions. We try and teach people how to live in mountain lion country and feel safer. And to feel safe living in mountain lion. Okay, calm down. Okay. To feel safe living in mountain lion country. Okay. Mer om detta senare i programmet, hur Melissa jobbar för att undervisa om samlevnad med stora rovdjur här i Colorado. Och då får vi dessutom se hur man ska passa åt om man mot förmodan en dag står där öga mot öga med en puma. Men först ska vi söderut. Följer man Klippiga bergen härifrån Colorado mot sydväst till delstaterna Utah och Arizona, så kommer vi till den klassiska vilda västern, till Canyonlands. För de tidiga europeiska nybyggarna som kom ut dit i sina täckta vagnar, så var detta ofruktbart land, värdelöst land, med stekheta sommar och bittert kalla vintrar. Ett olycksbådande land där ingenting kunde leva, trodde man. För idag vet vi att även öknen har ett rikt ekosystem. Här finns en mängd verkligt härdade arter som utvecklat speciella anpassningar för att klara det tuffa livet i öknen. Och det säger väl en del om puman, att den likväl som att leva här i bergen och ute i skogarna, på prärien och till och med i Floridas träskmarker, även klarar att leva i öknen, nere i Canyonlands. Många miljoner år av erosion har mejslat fram detta brutala landskap. Thank you.
indianerna var detta helig mark. Och de första vita som kom hit blev också djupt tagna av klipporna och ravinerna. Numera är en stor del av det här området nationalpark och kallas Monument Valley. Tycker ni siluetterna verkar bekanta? Jo då, det här har vi sett i många västernfilmer. Trots att Canyonlands till största delen är ren öken så finns här ett rikt djurliv. Däggdjur, fåglar och reptiler har lyckats anpassa sig till solen och torkan och inte minst de kalla nätterna. Korpen är en av dem som klarar att leva här ute. Liksom puman. Nere i dalen betar några åsnehjortar och det är de som puman är ute efter. Puman är den vigaste av alla de stora katterna. Kroppen är lång, smal och smäcker och huvudet litet. Den tjocka och ganska tunga svansen fungerar som ett sorts roder vid snabba manövrer. Det är väl bortom all diskussion hur åsnehjorten fått sitt namn. Puman oftast. I snitt är det bara en attack på 10 som lyckas. Korpen här är nära släkt med vår korp. Så är också just korpen en mycket framgångsrik art som finns över stora delar av norra halvklotet.
Listig och smart, en opportunist som hittar mat överallt. Också en skicklig flygare som manövrerar i de oroliga bergsvindarna. Och som också kan segelflyga som en rovfågel om termiken är bra. Slipat fram de olika lagren i sandstenen, i tunnlar och klyftor. Eftersom det här är en öken har ingen växtlighet kunnat binda jorden och på så sätt runda av formerna. Ur ravinerna och skulpterat fram raukarna. Alla de här lagren var från början slam på botten av flera olika urtida hav. Slammet förstenades, men det blev mjuka och lätt eroderade stenarter. Formandet av det här bergslandskapet fortsätter ständigt. Vattnet bryter sakta ner stenen och transporterar bort sand och slam. Rödlon är något mindre än vårat lodjur. Just det här är en unge som precis vågat sig iväg från sin mamma för första gången. Och här finns mycket att undersöka. Är det lilla vatten som finns helt livsavgörande. För en katt är floden dessutom en oöverstiglig gräns. Som dock andra med lätthet tar sig över.
Som de flesta stora katter lever rödlon ensam. Nyfikenheten är livsviktig. Den som inte hittar i markerna kan inte jaga effektivt och klarar förmodligen heller inte att komma undan när den blir hotad. Jaktbeteendet är medfött, men ungen måste lära sig vilka byten som finns just här, vilka som är lätta att ta och vilka som är farliga. Det här är väl något som alla som har huskatt känner igen. Rödlon jagar helst smågnagare, men en ödla är bra att träna på. Korpen däremot äter i stort sett allt som rör sig, och en hel del annat också. Ständigt på jakt efter mat kretsar korparna runt bland klipporna. Korparna skuggar ofta de stora rovdjuren i hopp om att få ta över resterna efter en lyckad jakt. Hösten förändrar färgskalan i dalen. Några gräsänder rastar i floden. Och puman ser sin chans. Thank you.
hela dagen sover präriehundarna nere i sina hålor under marken. Men på kvällen kliver de upp. Trots namnet så är präriehunden i själva verket en gnagare som lever i stora kolonier. En grävling är på jakt. Grävlingen tar gärna en präriehund om det bara går. Den nordamerikanska präriegrävlingen är mindre och plattare än vår egen grävling och har bredare och kortare huvud. Präriehundens håla har alltid flera ingångar. När grävlingen börjar komma farligt nära smiter präriehundarna ut bakvägen. Sen gäller det att fort hitta något annat hål att gömma sig i. Möt den ylande musen, en av vilda västerns tuffaste jägare. Det här är en jagande mus som amerikanerna kallar killer mouse, mördarmusen. Den är inte ens rädd för att ge sig på en stor skorpion. Musen har god motståndskraft mot giftet, så skorpionens bett är inte farligt, men det gör ont. Står lägre och träden färgas i rött, brunt och gult. Det är höst och snart kommer kylan med total förändring av Canyonlands. Första snön förvandlar hela naturen till ett sagolandskap. Utah ligger visserligen i jämnhöjd med Sicilien. Men den här delstaten ligger högt och långt in i USA, så här kan falla stora mängder snö. Snön är livsviktig i Canyonlands. Smältvattnet är den främsta vattentillförseln på hela året här i Dalarna.
anpassade till att snabbt börja växa och blomma med smältvattnets hjälp. Bildar par för livet, men vänstrar om de får chansen. Vissa korpar försöker charma med eleganta flyguppvisningar för att visa hur starka och attraktiva de är. Hundens unga föds så tidigt så de är stora nog att komma ut och leta mat på egen hand, lagom till att växtligheten börjar komma igång ordentligt. De lämnar det säkra livet i hålan för världen ovanför. Här finns det gott om mat, men fullt med faror och fiender. Kungsörnen är liksom korpen en art som finns över stora delar av världen. Det är den största rovfågeln i Canyonlands och präriehundar hör till favoritbytena. Örnungarna kan inte stycka maten själva, utan det får modern göra. Livet går vidare i präriehundarnas håla. Thank you.
markens yta finns exempel på naturens skaparkraft. Här lever honungsmyror som använder sig själva som näringsupplag. Några individer får offra sig och sätta sig i myrhålans tak. Och sen matar de andra myrorna dem med sockerlösning. Och deras bakkroppar spänns ut som stora ballonger i samma storlek som en vindruva. Fattiga tiden fungerar sedan de här levande honungstunnorna som matautomater för de andra i kolonin. Särskilt drottningen behöver mängder av mat för att åka lägga alla äggen. Drottningen matas oavbrutet av arbetarna som dessutom tar hand om äggen och transporterar ner dem till yngelkamrarna. Det är bara en kort tid som öknens växter blommar, men just då finns stora mängder nektar. Genom att samla in och lagra överflödet kan myrorna bygga upp ett förråd som räcker under resten av året. Men myrorna behöver protein också. Och det får de genom att samla in insekter, både levande och döda. Eftersom det är larverna som har störst proteinbehov är det också de som i första hand får de döda insekterna. I öknen finns många nattaktiva insekter och därför finns det också många växter som blommar på natten. Som ökenprimulan. Sfinxsvärmaren pollinerar blommorna i sin jakt efter nektar. Svärmaren fraktar pollen från blomma till blomma och får sin belöning i form av nektar samtidigt som blommorna blir befruktade. När blomman väl är befruktad så vissnar den snabbt och bildar frön. Hemma i boet får mördarmusens ungar mjölk. Goda år överlever alla ungarna. Men ett dåligt år med ont om mat slutar med att mamman äter upp sina egna ungar. Det här är ju för oss både äckligt och chockerande. Men naturen är rationell. Om ungarna ändå är förlorade så är det bästa för honan att se till att få tillbaka så mycket näring som möjligt. Det blir bara en kort visit för musmamman. Hon måste ut och jaga igen. Hon får korn på en skalbagge. Men det här är en stinkbagge som försvarar sig genom att spruta ut en illaluktande vätska från bakkroppen. Vätskan
Sörjan svider i ögon och nos. Musen får fullt upp med att försöka bli av med sörjan. Och skalbaggen kan fortsätta oskadd. Men musen ger inte upp. Det kan gå bättre den här gången. Med lite tur har skalbaggen gjort slut på vätskan. Fastän det inte regnat en droppe så finns det tillräckligt med vatten i marken för att en mängd växter ska kunna blomma. På sina ställen har så mycket grundvatten samlats så det räcker för hela oaser av blommande växter. Tid för korparna med 4 hungriga munnar att mätta. Föräldrarna jagar mat dygnet runt. Skallerorm. Prärievarg är nyfiken. Skallrandet är ormens sätt att varna större djur så att de inte trampar på den eller skadar den. Men för en oerfaren ung prärievarg är skallrandet spännande. Något som måste undersökas.
rötterna klänger sig fast överallt. Huvudsaken är att deras rötter får vatten. Öknen grönskar små frodiga trädgårdar. Musungarna är en månad gamla. Det är dags för dem att ge sig ut på sin första jakttur. En natt med fullmåne vågar de sig ut. En gräshoppa är en rejäl munsbit, men svår att fånga. Det är värre att få behålla bytet för sig själv. Korpungarna är snart flygfärdiga. Föräldrarna blir allt mer ovilliga att mata dem. Medan fadern tittar på sitter modern utanför boet och försöker locka ungarna att flyga ut. Första ungen vågar sig ut. Det var ingen direkt imponerande jungfrufärd, men ungen får sin belöning. Så flyger mamman ner igen och väntar på att resten av ungarna ska våga sig ut. Sällsynt regn. Men hettan är så stark att regnet dunstar innan det hinner nå marken. Thank you.
enstaka gång kommer ett riktigt skyfall. Regnmolnen försvinner lika snabbt som de kom, men för en kort stund är Canyonlands blött. Växterna lagrar vatten i stammar och rötter, och djuren dricker så mycket de kan. Till och med myrorna kommer upp för att dricka och fylla sig med vatten som de sedan ger till larverna. Jordekorren väljer i sig. Fyra korpungarna har vågat sig ut. Men en enda unge är kvar. Ungen måste ut, för nu kommer föräldrarna börja dra runt med ungarna. Och den minsta måste hänga med om han ska klara sig. Säger ungen ut. Föräldrarna är oroliga. En ung klumpig unge kan lätt upptäckas av något rovdjur. Syskonen smittas också av oron och flyger upp till en tryggare klippspets. Den minste försöker följa efter. Han kommer nästan fram. Och han får sin belöning. Korpungarna och följa sina föräldrar. Men sen måste de börja leva sitt eget liv och försörja sig själva. Om de klarar sig kommer de leva hela sitt liv här bland klipporna i Canyonlands.
Canyonlands med framförallt Grand Canyon i centrum. Det är ett av de populäraste naturturistmålen i USA. Det kommer så många människor dit så att man faktiskt nu har noterat att naturen blivit sliten. Dels är det här med långa bilköer och avgaser. Men det är också så att öknens natur, den är så känslig så det räcker att en grupp turister tar sig en sväng om vid sidan av stigen så kan det bli skador som det tar naturen upp mot 10 år att läka. Och många, många kommer också hit till Colorado och många kommer dessutom för att stanna. De sista åren av 90-talet då flyttade hit flera 100 000 personer och man räknar med ytterligare 1 miljon nu i början av 2000-talet. Och det som lockar hit så många människor, ja det är ju den spektakulära naturen. Men med så många fler människor nära naturen och ute i naturen så blir det ju förstås också fler möten med de stora rovdjur som lever här. Och som jag sa i början av programmet så har det ju tyvärr till och med varit så att flera av dessa möten har slutat med att pumor har dödat människor. Now Melissa, how do you deal with these fatal encounters? Education at this point is the most important. Though encounters are still very, very rare in Colorado, they have increased as we're moving into lion habitat, and it's very important for us to teach the people how to cohabitate with predators. And mountain lions are especially attracted to small children because of their body language and the way that they move. So children are vulnerable, and we go into schools and teach them how to have the proper behavior in case they encounter a mountain lion in the wild so they can safely survive an encounter. If you were to encounter a mountain lion in the wild, the first thing you need to remember is don't run. Look big. If you were by some chance attacked by a mountain lion, you would fight back. Very, very good. Body language incites the chase. It's the way that you move. And a child is lower to the ground. Everything about them says, I'm a helpless animal, eat me. They have a higher pitched voice. They move fast, low to the ground. Similar to a mouse moving across the floor with your house cat. Mm-hmm. That same fast movement low to the ground is what will trigger an attack in a mountain lion. And sure enough, a 5-year-old kid never stands still. They're always moving very fast. Mm-hmm. But what are reactions to these encounters that there have been? One would think that there would be a total uproar and people demanding that all the mountain lions should be wiped out. That has happened. Nobody wants to feel fear living in their own house and going outside to dump the garbage. Nobody wants to have to deal with that. But living in mountain lion country, there are ways to be safe, and part of our education programs cover that. Now, do you remember what to do if you meet a mountain lion in the forest? You look as tall as you can, you fight back. And what is it that you don't do? You don't run. Okay. And if it tries to attack you, you just throw things at it that you have above you. Ja, det här öppnar ju intressanta paralleller till hur vi har det hemma i Sverige. För våra rovdjur blir ju stadigt fler. Jag tänker på lodjur, varg och björn. Och det är många som gläder sig åt detta, men det är ju också många som är rädda och som befarar att de ska råka illa ut när de går ut i skogen. Och just utbildning, här har vi ju mycket att lära av Melissa, den saken är klar. Vi har ju också börjat med detta hemma i Sverige. Jag vet att Länsstyrelsen i Dalarna har gett ut en förträfflig broschyr om hur man ska bära sig åt ute i björnskogen. Thank you Melissa so much for letting us come here and letting us meet Ruby. Tack ska du ha. I Mitt i naturen nu på onsdag får ni ta del av nya förvånande forskningsrön om skogsharen. Skogsharen är ju välkända djur i den svenska naturen, men trots det vet vi egentligen inte så mycket om deras beteende. Visste ni till exempel att harmammorna tillbringar väldigt lite tid tillsammans med sina ungar? Faktiskt bara ett par minuter varje dygn. Och nästa söndag här i Mitt i naturen film, då fortsätter vi vår resa längs Klippiga bergen till världens äldsta nationalpark, det magnifika Yellowstone. Här åker uttrarna kana ner för sluttningarna, perfekt anpassade till ett liv som de lever lika mycket i som ovan vattnet. Snabba och smarta, men med farliga fiender. Och vintern är hård.
Vi följer en utterhona och hennes unga. Missa inte detta, för aldrig har vi kommit uttrarna så nära. Och jag lovar, de är en fröjd. Söndag om en vecka alltså. Tack för ikväll. Hej då.